matchen där på det språkklassiken med Tinas bästa rock. Du, rockpart i sommar 2010, det är någonting som vi kör här på rockklassiken just nu. Det handlar om att vi hjälper dig att få biljetter till din favoritkonsert i sommar. Det går så otroligt mycket bra band och lirar, och det är festivaler, det är en massa bra band och så vidare. Så det är